Only we got a Poker Leader who's how are you, sir? Yeah, who did with me? Molly, pick up a cadena. Come now. Whoosh. Nä växer låtar. Jag vet inte vad det är som hela tiden låter. Det är inte maskinen. Det är något annat. Vänta. Sitt. Det här är någonting som jag inte egentligen vill göra, men... Vi går ut igen. Därför att... Mamma sa att jag skulle gå ut 15 minuter, jag har inte ens varit 10 minuter ute ännu.